Hej! Hej! Nu sitter vi här. Mycket gladare denna veckan. Ja, men det är vi verkligen. Jag ska bara kolla... Jag har gjort av med mina vigselringar. Det känns tomt, för nu har jag ändå blivit bra. Men vadå, är de borta eller? Nej, men jag har lagt dem på något bra ställe. Är det inte så att jag har lagt dem på något bra ställe? Nej, jag tror tyvärr inte det. För ibland hittar jag dem på så här konstiga ställen på köksön och sen så blandat med någon kryddburk eller någonting. Men det är för att jag tar dem när jag lagar mat, för att det kommer så kött under annars. Just det, och då ibland så tar jag de där vigselringarna och så lägger jag dem på vårt lilla barskåp. Som vi inte har någon sprit i då. Nej, det har vi ju inte. Jaha, ska vi prata om den här veckan då? Vi kan kommentera lite förra veckans klipp. Mm. För att det var ju ett deppklipp helt enkelt. Ja, det var det ju. Och jag hade precis kommit från barnmorskan och kände mig verkligen, verkligen nere. Så att jag var bara tvungen att göra det klippet helt enkelt. Jag kunde inte göra något annat. Mm. Det var det modet som var. Mm. Och men det behövdes nog, tror jag. För att liksom tömma ut lite. Och du fick ju jättemycket kommentarer och stöd och fina hjärtliga hälsningar. Mm. Så det vill jag säga tack för. För det, alltså, det är så här kommentarer över internet. Men det hjälper faktiskt lite. Mm. Om man ska vara ärlig, det känns så här, man blir glad. Och det var någon som skrev liksom att ja, men det där är ingen fara, det där har jag själv, var det någon som skrev. Och det är inte mer än att jag får gå upp lite kontroller och har urinvägsinfektion ibland. Men det har jag med så. någon som skrev så där hade vår bebis också, men det har inte blivit någonting. Och så att det var ju faktiskt väldigt skönt att få veta lite sånt också, utan att jag egentligen frågade efter så här, någon som mer som hade varit med mig. Så det kändes bra med så fin respons. Men jag bad ju om lite presenter i klippet innan. Då ja, precis. Hur blev det med det? Ja, och det hade jag egentligen tänkt tacka för i förra veckan. Men eftersom det var sånt tråkigt humör på mig så passade det liksom inte riktigt in. Men det var faktiskt bra, för att det trillade faktiskt in en present idag. Gjorde du det? Ja. Nu får du visa. Ja. Först var det då ett väldigt fint brev. Jag kanske inte läser upp hela, för att jag tycker det var väldigt personligt och så. Men det är från... det är mitt brev. Det är från Vendela. Som följer oss på YouTube. Ja, och Vendela är... Hon är 11 år. 11 år. Och bor i... Vad var det nu då? Höganäs. Det ligger i Skåne, va? Ja, det gör väl det, va? Mm. Mm, det är bra. Hej, jag ska vara nu. Och då fick jag väldigt fint brev, att hon följer oss, att vi har en sån bra YouTube-kanal, och presenten är helt sjukt fin faktiskt, hon har gjort så här på bilden. Och håll oss till det här. Det är små det är som akvareller, va, eller? Ja, det är små tavlor och lite tusch tror jag det är blandat med. Ja. Så heter de olika saker. Så. Den här heter kristaller. Den här heter havsexplosion. Vet du vad som är fint också? Nej. Det är att formatet liksom, det påminner om ett sånt här polaroidkort. Ja, att det är lite mera vitt undertill liksom. Ja, på den var det. Ja, den var jättefint. Och sen kommer denna, kommer den? Som heter färg- och dalbana. Det är så här fyndigt också. Ja. Bra där, Vendela. Och den här som heter färghav. De är otroligt fina. På allvar riktigt fina. Ja. Du är verkligen begåvad, måste jag säga. Ja. Jag målar ju lite själv. Inte för att jag är någon superkonstnär. Men jag gör lite själv. Den här är min senaste. Berätta. Ja, men det här är min senaste tavla. Jag har inte målat så mycket på ganska länge. Men fick då infall häromdagen. Och fick upp en bild i huvudet. Ofta är det så när jag gör någonting. Att jag får upp en bild i huvudet. Av att nu, det här måste jag få ner. Och då var det barnens fötter. Så att då gjorde jag den där en kväll. Den blev faktiskt skitbra. Ja, jag kom hem och bara, det här, wow! Så här. Det här är det bästa du någonsin har gjort, tyckte jag. Ja, alltså i måleriväg. I måleriväg. Ja, men du tycker inte om den här ramen. Den tycker du är fel. Ja. Men den står där så länge. Ja. Vi kanske ska ha en lite mer clean ram och sen ska den upp på väggen, typ. Antingen i sovrummet eller i vardagsrummet. Mm. Eller så säljer vi den. Vi får se.
Jag vill göra fler i alla fall, det ska bara få tid. Men med det sagt så tyckte jag att det var väldigt roligt att få de här tavlorna. Mm. De är verkligen, verkligen fina. Och vi kommer att rama in dem och sätta upp dem. Så du vet det. Tack så mycket, Vendela. Nästa present. Ja, nästa. Ett paket som var så här svart och glansigt. Mm. Ja, vad är detta för någonting? Men då var det så här stort grattis, Kajsa-Stina. Och värsta jättefina brevet också från Emmy i Lund. En till skåning. Det är de som gillar mig. Va? Men det som var så himla gulligt också var att det var en liten present till mig också där. Det tyckte du var. Ja, det tycker jag. Och jag är ju själv från en by som heter Vebröd. Som ligger utanför Lund. Så jag har gått gymnasiet i Lund. Och Lund är liksom min hemstad. Ja. Jag har aldrig bott i Lund. Jag har bott i Malmö. Men skitsamma. Från Emmy fick vi 3 presenter. Mm. Du fick en. Ja. Vad var det för något? Jag fick ett halssmycke som var jättefint. Jag har ett jättefint halssmycke som vi fick för att du... Fyllde år. Och då fick jag också ett halssmycke. Visst, det var jättegott. Visst är det... Känns det lite roligt? Ja, ett smycke. Ja, det är lite ovan bara. Det är väldigt ovan. Ja, men jag kanske vänjer mig, för att idag har inte jag tänkt på att den är där. Liksom. Men annars så kan det ju vara så att man tycker, vad har jag där? Vi tänker att det är ditt succé-halsband. Ja, faktiskt. Jag har tänkt så här, när jag har lite viktiga möten, att nu måste vi få in det här jobbet. Då har jag tagit på mig det. Och de har gått ganska bra, de mötena, faktiskt, som jag tänker tillbaka. Ja. Och sen så fick du någonting också. Mm. Mm. Du var så här fubbig och började öppna. Jag nattade typ barnen. Jo, men jag var så nyfiken. Och sen du öppnade. Ja, men jag var ju nyfiken. Så jag var sur i en kvart. Sen öppnade jag mitt eget. Och demonstrativt inte skulle öppna mitt eget under den kvarten. Ja, fåntratt. Typisk Kajsa-Stina. Sen kunde jag inte hålla mig. Nej. Sen fick jag örhängen. Ja. Wow. Ja, de är jättefina. Ett par örhängen till. Och det här tyckte jag var så roligt. För jag vet inte om Emmy har lagt märke till att jag har lite olika örhängen i mina öron. Eller om det bara är en slump liksom. För jag brukar ofta ha lite olika. En ring i ett och ett häng i ett. Och ibland så har jag bara ett som hänger. Och dessa här är liksom ihop. Men det är ju lite olika så. Men det är jättebra. Det var väldigt Kajsa-Stinigt. Verkligen. Och det roliga är att det är Emmys föräldrar som gör dem här. Och gör det här liksom tillsammans. Mm. Och sånt gillar ju vi, för vi gör ju alltid tillsammans. Så det var en väldigt, väldigt fin present. Och det är hennes föräldrar som är konstnärer. Ja, det är hennes föräldrar som är konstnärer. Men det är hon som driver webbshoppen. Men vi gör så här, jag lägger den länken i beskrivningen här under videon. Så blir det rätt. Ja. Mm. Och så kom det en present idag. Som var från Sandra. Och då fick jag ett litet halsband. Jaha. Ja, det var gulligt. Det kan jag ha här bland... Det kan symbolisera vår kommande bebis. Ja, det kan jag. Som än så länge bara är ett hjärta som slår. Ja, det var fint. Det kan jag göra, för att jag har ju ett i där. Och så har jag ett e där. Mm. En miss idde. Och så får det vara bebis då. Mm. Det var ju roligt. Ja, tack så mycket. Ja, tusen tack. Och jag var så himla glad att det kom presenter. Alltså det var ju så här lite på skoj. Men det är ju klart att man hoppades kanske att det skulle trilla in någon. Men vad roligt. Ska vi säga någonting graviditeten? Nej, men så här. Alltså, efter att jag hade fått tömma ut mig förra veckan lite grann med orolighet och kräm och sånt, så kände jag denna veckan att jag orkar liksom inte må dåligt. Det ligger inte riktigt för mig. Jag pallar liksom inte. Bara, jag kan inte göra det och jag kan inte göra det för jag är gravid. Kan jag visst det? Det är mycket roligare att göra saker även om man har lite ont. Så vad fan. Mm. Jag mår bättre, varför gör jag det? Så när jag har målat en vägg i barnens rum och pysslat lite så här. Mamma bara, orkar du detta nu? Så.
Jag bara, ja, men mamma, hon pratar precis så där. Med den där breda skånskan. Eller precis så där. Det var det som var sms. Nej, men så. Det är väl trevligt att man har föräldrar som bryr sig om en. Mm. Men det blir lite så, ja, men man orkar väl om man vill. Liksom. Så kanske jag fick lite extra ont dagen efter. Men skitsamma då. Så jag blev ju lyckligare i själen av att måla en torkas vägg. Än att ligga på soffan och inte göra någonting. Mm. Så känner jag. Jag vet inte, nu sparkar bebisen så mycket också. Så nu börjar det liksom bli verkligt att det är ett barn där inne. Och då är det skitsamma hur jag mår nu. Liksom, för att jag blir ju lycklig av att det finns ett barn där. Mm. Men ja. Nu är du ute på Mello. Mello varje vecka, onsdag till söndag är jag borta. Ja, och nu ska du ner till Malmö, det är lite fubb. Ja, det är det ju. Jag vet inte, följde vi med förra året? Förra året var ni med och bodde hos... Hos mina föräldrar. Ja. Men det passar inte riktigt den gången. Nej. Det finns mycket att göra. Mm. Ja, det är lite hemligt, men... Det är massa nya, vet du, det är massa nya projekt på gång faktiskt. Så det är ju väldigt kul. Ja, det är kul. Och det, är... Det är mycket att göra nu. Alltså, ja. Så vi kan faktiskt inte följa med, det är lite synd. Men det får vara så. För min pappa fyller faktiskt år denna helgen också. Så det har egentligen passat ganska bra att följa med. Mm. Men så kan det vara. Man måste jobba också. Mm. Men jag kan ju säga att det gick väldigt bra förra veckan och var själv med barnen. Och så. Mm. Man får bestämma allting själv förutom det som barnen försöker bestämma. Eftersom jag brukar bestämma så jäkla mycket. Nej, men det är ju ändå så att man kan ju göra sin planering helt och hållet själv. Jo. Utan att någon annan ska vara inblandad. Och då hade jag ju inte storbarnen heller så då behöver man liksom inte ta hänsyn till det. På ett sätt kan det vara rätt skönt sådär också att man, barnen sover i samma säng. Ja, men alla sådana grejer, det är bara... Ja, och jag kunde måla i deras rum också, för de kunde liksom få plats in i vårt sovrum. Mm. I extra sängen och så ner bredvid mig. Mm. Och då kunde jag hålla på där under några dagar liksom. Mm. Ta det i lugn takt. För att man vill ju inte att de ska sova i den färglukten. Men det var mysigt, vi skypade massa gånger under den här. Mm. Det gjorde vi inte förra året någon endaste gång, tror jag. Inte? Nej. Nej, men nu var vi lite duktigare på det. Mm. Och jag ringde upp också. Ja, men, kanske du tror att jag aldrig vill Skype. Men det vill jag. Ja. Ja. Mm. Nu får vi slita för han blir för långt. Ja, en sak som är rolig med de små barnen. Jag tycker de har tagit, bara den här veckan när jag var borta, så när man kommer hem igen. Då har man ju inte träffat dem på 5 dagar eller någonting. Men då märker man verkligen vilka skutt de har tagit i utvecklingen. Och det tycker jag är kul. Mm. Mm. Idag hon har faktiskt börjat prata lite mera. Ja. Och mera kommunikativ. Hon håller på att bli rumsren. Och håller på att bli rumsren, som sagt. Som att hon är en liten valp. Hon är ett litet djur. Och Ennis håller på att sluta med napp. Ja. Så att, och det går bra. Mycket. Ja, och han pratar också mycket med. Ja, det gör han verkligen. Ja, i bilen. Vi kan köra ett litet eget klipp. Ja, men det kan vi göra. En cliffhanger nu då, till... För det har vi fått önskemål om, och det kan vi prata så länge om. Och detta klippet är väl redan typ 15 minuter. Nej, det är faktiskt 19 minuter. Nej. Men då vinkar vi och säger hej då. Och så blir vi jätteglada när ni skriver. Jag blev så himla glad för att det var någon som frågade oss vad vi hade för bilbarnstol, om vi var nöjda med den och den. Och sådana här saker som, ja men, kan man ju fråga. Det är ju jättebra, vi är ju småbarnsföräldrar som har haft massa barn genom åren. Då kan man ju fråga sånt där. Man får fråga vad man vill. Så det behöver inte handla om det som klippet handlar om. Nej. Det var ju fritt fram. Yes. Så svarar vi för det mesta faktiskt. Vi har blivit bra på. Ja. Det är kul. Ja, det är jättekul. Det är jättekul. Ja. Okej. Men vad positiva vi var idag. Ja. Härligt. Ja, idag är vi glada. Men prenumerera om ni inte redan gör det. Och fortsätt kommentera, det är kul. Även om vi är glada idag och inte ledsna. Ja. Så det blev ändå bra med kommentarer. Och tryck på tummen upp. Många likes är alltid roligt. Ja, det är det. Okay. Men då vinkar vi och säger hej då. Hej då!